Jag ska jämföra tre olika sätt att spela ljud på. Kameran står på ett stativ och det är en Lumix G80. Och nu lyssnar du på det inbyggda ljudet ifrån kamerans egen mikrofon. Just nu så lyssnar du på en shotgun-kapsel på Zoom H6 ljudinspelare. Avståndet till ljudinspelaren är ungefär 8 decimeter. Avståndet till kameran är 2 decimeter och det blåser lite grann här ute och därför är det viktigt att ha vindskydd. Och jag har på inspelandet en fuskpäls. Nu så lyssnar du på en myggmikrofon. På myggmikrofonen har ett litet vindskydd på sig och är kopplad till en inspelare, en Zoom H1. Även på kameran som står 2 meter bort har jag satt en liten ett vindskydd i form av en skumplastbit som täcker över mikrofonen som sitter under tillbehörsskon på kameran. Just nu så lyssnar du på ljudet inspelat i en myggmikrofon som är pluggad in i en ljudinspelare, en Zoom H6. Den drivs med fantommatning, den här myggan, 12 volt. Jag har nu dolt min lilla myggmikrofon innanför jackan här. Förhoppningsvis syns den inte i bild. Och jackan här kan skylla lite grann från den svaga vinden som finns här utomhus. Och just nu lyssnar du på myggmikrofonen. Just nu så lyssnar du istället på kamerans egna inbyggda ljud. Och skillnaden är ju givetvis att jag står 2 meter från kameran. Men kameran har ju också en rundupptagande mikrofon, en stereomikrofon. Och den är väldigt känslig för omgivningens ljud och även ifrån hanteringsljud från själva kameran. Stabiliseringen surrar lite grann och om jag fingrar på kameran så märks detta direkt. Det blir väldigt störande. Detta är typiska hanteringsljud. Ja, det blåser ganska kraftigt här ute nu och jag står ungefär 2 meter från kameran. Nu ser på vindskyddet här. Det fläktar i lite grann. Och jag håller då Zoom H1 väldigt nära här. Eftersom jag måste kompensera för den kraftiga vinden. Samtidigt så spelar jag in via kameran då. Jag har myggmikrofonen här kopplad direkt in i kameran. Och då måste jag kompensera även mikrofonsignalen, minska ingångsnivån i kameran till minus 12 decibel, alltså så lågt man kan ställa förstärkningen i kameran. Nu lugnar det sig lite. Just nu så lyssnar du på en separat ljudinspelare, en Zoom H1, och jag har satt på en ordentlig fuskpäls här på. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vi ska jämföra kamerans interna mikrofon. Jag står 2 meter från kameran och Zoom H1 separat ljudinspelare. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ett mycket vanligt sätt att spela in ljudet på när man videofilmar är att man har en extern eller separat mikrofon monterad på kameran. Och så pluggar man in mikrofonen med en kabel direkt in i kameran. Detta är ofta en ganska bra metod. Här inne på altanen så ekar det en del, så att här är det inte en optimal metod. Jag skulle kunna ha mikrofonen betydligt nära mig. I så fall behöver jag en förlängningskabel från mikrofonen till kameran. Ett annat alternativ är givetvis att jag har min myggmikrofon och sätter den på bröstet för att isolera bort det här ekande ljudet. Men som sagt, detta är en väldigt populär metod. Det finns en uppsjö olika mikrofoner att sätta direkt på kameran. Jag står nu inomhus på min altan och är skyddad från vinden utifrån. Ljudet går in via myggan, via en kabel in i kameran och
Förstärkaren är nedställd till minus 12 decibel eftersom en extern mikrofon ger alltid en kraftigare signal till kameran än vad kamerans egna interna mikrofon gör.